Ja, det får man till matchens första avslut på mål. Inget jätteavslut, men Jesper Simen får ändå vara där och kommer Eberhardsson i andra riktningen istället. Drar en mot en, skottläge. Mål! Oj, oj, oj. Vilken prestation. Ja, det var en väldigt prestation. Här är det väl de två första som är huvudskyttar. Se, bollen kommer in. Gustafsson Thulin. Mål! Ja, det syntes på träffen redan. Ja. När han, det syntes när han höjde klubban och där sitter. Det är ett typiskt PG-mål. Ja, ja, ja. Oj, fin passning. Bred. Erik Lycksäter är det, va? Ja, Erik Lycksäter. Oj, tungt. Och att alla är med och skyddar för målet. Nu kommer en genomskärare. Nu är det fallsläge 2-1. Mål. Ja. Där har vi reduceringsmålet, ja. Mm. Ska se, jag tycker det tar på Viktor Svensson, ja. Där, den här handledsavslutet. Och sen så ställer det väl sig Forsvall där. Nu är det bra läge i straffområdet. Oj, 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 oj. Ja. Jätteträff där, Skärås. Ja, precis, bra spel där också. Nu ska vi se här på manövren lite kant. Via Lundström kanske. Via Lundström, Nordström. Nordström tar skottet. Oj, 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 oj. Ja. Pontus Nordström skjuter från, ja, det måste vara 25 meter. Passé, och nu är det hörna för Tillberga. Och så har vi Forsvall, Engström, Skärås. Som uppställda skyttar i alla fall. Västman kommer dit också. Så mitt i. Dåligt in. Mål! Engström, Skärås. Som uppställda skyttar i alla fall. Västman kommer dit också. Så mitt i. Dåligt in. Mål! Det var en misslyckad inspel på hörnan. Som ändå blir en kanon. Oj, en fin flipp. Jättefin. Det är inte offside. Det är Gustav Enhagen i friläge. Gustav Enhagen i friläge. Och mål! 4-3. Inte offside. Såklart jättefin framspelning av Eberhard. Vi ser här. Näsjö rensar in i mitten. Nu är det läge för Skärås. Mål! Oj, oj, oj. Vänstning in i mitten. Skärås igen, va? Ja, Skärås igen. 4-4. Ja, det som inte har hänt på hela matchen. Det är ett anfall till i matchen. Viktor Lindqvist får han med sig. Och så faller Tillbergaspelaren. Viktor Lindqvist med friläge. Straff. Det är straff. Det är straff. Alla på plats. Aktörer. Är det ett skott kvar? Är det det här som är sista skottet i sådana fall? Rakt på. Det var sista skottet. Ja. Olyckligt. Så man säger så här, försöka sammanfatta det här avslutet är ju inte enkelt på matchen. Nej.